Ugglis, vi behöver din uggliblick för att hitta Romeo. Sen, dina flygtrick för att se till att han inte ser mig eller Gecko. Uggliblick! Där är han! Okej, Gecko. Jag smyger mig på labbet underifrån. Du gör det uppifrån. Sen tar vi kontroll över labbet innan Romeo ens vet att vi är där. Supercat ball! Måste ha varit vinden. Kattpojken hoppar som en panter upp på det isiga röret och klättrar upp med sina super... Oh! Med sina super... Ah! Inget slår kattpojken! Varför tog det så lång tid? Nu tycker jag visa Romeo hur man rör sig på is. Superödlegrepp! Superödlegrepp är bättre på is än du. Nonsens! Mitt skälklabb har ju gjorts av ett geni, mig. Så det finns ingen chans att en av er småfuttiga fårskallar kan slå det. Vi får väl se! Kör, Gecko! Du kan inte ta mig! Supergecko muskler! Är det dags att avisa er pyjamashjältar? Vad är du? Det ser ut som att Romeo verkligen har frusit fast. I drysliga pyjamaspack! Ni ska alltid förstöra allt kul! Det är dags att bli en hjälte! Supergecko kamouflage! Men var tog den där gräsliga geckon vägen nu? Va? Var kom du? Ah! Va? Men! Tack! Den är min! Hjälp! Håll upp nu, Gecko! Du klarar det! Gecko, jag tappar taget! Dra upp mig! Oj, men om jag böjer mig ner tappar jag balansen! Vänta, jag ska få ner dig, jag lovar! Jag måste bara stå kvar och försöka flyga den här grejen! Gecko, se upp! Det här är ganska coolt! Oj! Men svårt! Jag måste fortsätta köra! Se upp för väggen! Ruskiga reptiler! Vi är för hög! Ingen panik, Gecko! Då kraschar vi! Visst! Ta det lugnt! Jag tar ner den lugnt och fint! Riktigt snyggt! Är det inte vackert, måntjejen? Jo, visst. Men nu är julen verkligen helt över. Och jag fick inga julklappar. Jo, det fick du visst. Skridskor! Men jag har aldrig provat det förut. Det är okej. Inte jag heller. Men vi kommer lära oss. Kom igen, nu provar vi. Wow! Va? Men vad är det där? Det snör! Snö till julen! Ta en snöflinga med tunga! Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.